så gärna. Som det allt som tänkas kan. Ha massa pengar tjäna. Inga dollar har man än. Men när man föräldrar har man skimmat. Power var en idrottsjärn. Vi tackar om du så gärna. Bättre kompis än vad kan. För alltid på att träna. Ingen satan. Bra kämpat. Ja. Vad är det annars?
Är det på telefon? Hur där? Utstyrning. Kom igen! Det som är märkligt är så att de byter sida. Det är Torbjörn. Vi är så här. Rör sig runt. Vi ser där.